Men vi börjar med att berätta att en restaurang under förmiddagen har rånats på kontanter i Jakobsbergs centrum i Stockholm. Polisen har satt in helikopter i jakten efter den misstänkte som kan vara beväpnad. Anna Westberg vid Stockholmspolisen berättar att rånaren också ska ha sparkat på en i personalen. Det här larmet om krogrånet vid pendeltågstationen Jakobsberg då i nordvästra Stockholm, det kom in till polisen vid 10-tiden på skärtorsdagen. Enligt Stockholmspolisen så var rånaren alltså beväpnad med ett pistolliknande föremål. Han ska ha kommit in i restaurangen och tvingat till sig kontanter och sedan då flytt från platsen springande. Gärningsmannen ska också ha haft någon form av maskering över ansiktet och flera polispatruller söker nu efter gärningsmannen, bland annat med helikopter och sökhundar.